Då var det dags för den andra delen i den här intervjuserien. Idag träffar vi Torbjörn Jönsson på TM Bilvård som berättar lite mer om sig själv. Ja, jag heter Torbjörn och vi driver TM Bilvård som är ett familjeföretag. Håller på verkstadsvägen i Eslöv, sysslar mycket med bilrekond och lackskydd. Så det är där man går till när man vill få bilen tvättad? Det får du gärna göra, ja. Om du skulle berätta lite mer om din egen idrottsbakgrund, för det vet vi att du är ju involverad i, eller har varit långt bak i tiden involverad i handboll. Du får gärna berätta lite till om det. Det stämmer. Från mitten på 70-talet och fram till slutet på 80-talet, början på 90-talet, så var jag själv aktiv i H43 och Lugi. Har du spelat med eller mot vår tränare Lasse Eklöf? Nej, inte mot Lasse, men väl mot ordförande Ola Jönsson har vi tampats mycket mot. Vad skulle du säga att Eslövs IK betyder för dig som privatperson? Ja, det betyder rätt mycket, tycker jag faktiskt. Alltså, jag har alltid varit väldigt positiv till små lokala föreningar. Tycker det är kul. Är det då viktigt för dig med ett Eslövs IK i damernas högsta liga? Ja, det är det ju på ett sätt, tycker jag. För att det gör mycket för kommunen att namnet kommer ut. Minns du den första matchen du såg med Eslövs IK? Det är länge sedan. Det är väldigt länge sedan. Det var den gamla hallen och Vångshallen. Men vilket år det var, det kommer jag inte ihåg, kan jag säga. Och på tal om den gamla hallen där, vi har fått en ny väldigt fin hall. Vad säger du om den jämfört med den gamla? Fin hall. Mycket, mycket fin hall, tycker jag. Och, vad tycker du att Eslövs IK som förening bidrar med till kommunen och invånarna? Ja, det bidrar mycket, tycker jag. Alltså, namnet kommer ut, Eslöv kommer ut i stora delar av landet här. Och, ja, bara positivt, tycker jag. Och tycker du att Eslövs IK är goda ambassadörer för kommunen? Och på vilket sätt? Ja, det tycker jag verkligen att det är. Va? Och framförallt det här med att de tar hand om ungdomarna på ett mycket bra sätt. Istället för att ungdomarna ska vara ute och ränna på stan, så ränner de efter bollen i hallen istället. Och det är framförallt varmt och skönt och mycket roligare. Och du som företagare, för du driver företag, och då får man ju många frågor kring sponsring och att stötta olika projekt och föreningar och lag och sådär. På vilket sätt tycker du att det är viktigt att stötta idrottslag överlag? Ja, det tycker jag är väldigt viktigt, och framförallt alltså, om man kan vara med och försöka gynna och hjälpa de små lokala föreningarna. Det är viktigt, de har det tufft, och det behöver inte kosta företagen så fruktansvärt många kronor, men det är säkerligen värt väldigt mycket i slutändan till klubbarna. Så det du säger är att det ger ganska så mycket tillbaka? Det gör det. Framförallt tycker jag att det ger mycket med hjälp av deras nätverk, så att man kommer ut bland andra företagare och breddar sitt nätverk där. Om vi går på de sportsliga frågorna här nu. Vi har ju en ganska så framgångsrik säsong bakom oss. Vi kvalar nu mot BK Hejd. Hur tror du att det går för oss i kvalet? Jag tror och hoppas att det går bra och att vi går upp. Sen om det verkligen är riktigt rätt. Vi kanske skulle kört ett år till och byggt på sikt där vi är i dagsläget. Men jag hoppas och tror att det ska gå bra.